Vännerna blev dödsfiender. Jag ska jaga er allihopa. Jag kommer för er. Jag ska knulla dig. Prata med respekt. Jag är ute efter dig. Jag kommer skada dig. Alla kriminella blir i konflikt med varandra. They are just gonna help me with one thing tomorrow in Sweden. Or else I kill this old man or I shoot him all in his face. Somebody have to eat some bullets. Snurrar i upplock med Anna och skoter, min broder han kör och jag kör för han. Du blir rökfett, fuck. De har felaktiga synpunkter, springer med Kalle, tog inte lumpen, gruppen skjut, det skön. En enda kula genom den kalla septembernatten i Uppsala förändrade allt. När ambulanspersonalen kastar sig ur bilarna i stadsdelen Gränby klockan 01.00 tror de att de ska rädda en människa från ett hjärtstopp. Men det de möter på balkongen är ingen naturlig död. Det är en scen så fruktansvärd att den kommer få den svenska regeringen att överväga att sätta in militären mot sin egen befolkning. Den 60-åriga kvinnan som just har mördats i sitt eget hem var ingen gängledare, men adressen hon bodde på bar på en hemlighet som polisen kände till allt för väl. Det här var ingen olycka och det var definitivt inget misstag. Det var en krigsförklaring som raderade ut alla tidigare gränser i den svenska undervärlden. Men innan vi går in på varför mördaren valde att skjuta just den här kvinnan måste vi förstå vem som gav orden och varför han gjorde det mot sin närmaste vän. Kvinnan på balkongen var mamma till Ismail Abdo, mer känd som jordgubben. Fram till för bara några veckor sedan var han den högra handen till mannen som hela Europa nu jagar. Rawa Majid, den kurdiska räven. De var allierade, bröder och byggde upp nätverket Foxtrot. Men vad hände egentligen bakom de stängda dörrarna i nätverkets ledning som förvandlade denna lojalitet till ett inbördeskrig där inte ens mödrar går säkra? Svaret ligger delvis i ett försvunnet narkotikaparti värt miljoner. Men historien om Rawa Majid handlar om mycket mer än bara pengar. Det är en osannolik resa som börjar med en ambitiös tonåring som får toppbetyg i företagsekonomi och driver en populär glasskiosk vid Fyrisån i Uppsala. Hur förvandlas en driftig entreprenör med sinne för småföretagande till en internationell knarkgrossist som styr ett blodigt imperium med järnhand från utlandet? Majid har tagit våldet till en nivå som Sverige aldrig tidigare skådat, där barn används som torpeder och anhöriga blivit måltavlor i ett spel om total makt. Men för att förstå hur räven kunde bygga upp denna infrastruktur av skräck och varför han bär en gyllene rävring som symbol för sin innersta krets måste vi gå tillbaka till där allt började. Innan rubrikerna, innan de krypterade chattarna och innan den där dödliga kulan genom natten i Gränby. Vi ska till 80-talets Iran och en flykt mot Europa som tog en helt annan vändning än familjen Majid någonsin hade kunnat ana. Rawa Majid, mannen som idag styr ett av Europas mest våldsamma nätverk, föddes sommaren 1986 i Iran. Men hans livsresa mot Sverige var egentligen ett resultat av en ren slump. En slump som skulle få hemska konsekvenser för tusentals människor 3 decennier senare. Familjens ursprungliga plan var nämligen aldrig Uppsala. De siktade på den franska rivieran, på lyxen i Nice. Men Frankrike sa nej. Istället hamnade de i Sverige. Och för den lille pojken Rawa blev de grå hyreshusen i Uppsala hans nya hem. Men tryggheten i den nya staden slog snart i spillror. Redan när Rawa var 6 år gammal splittrades familjen. Hans pappa lämnade både Sverige och sin son för att bygga ett nytt liv i norra Irak.
Kvar i Uppsala stod en ensamstående mamma och en pojke som mycket tidigt insåg att pengar var nyckeln till makt och kontroll. Men frågan är, föddes han som en brottsling eller var han faktiskt ämnad för något helt annat? Redan i tidiga tonåren visade han nämligen tecken på att vara ett ekonomiskt geni. Medan hans jämnåriga spelade tv-spel startade 14-åriga Rava affärer med guld, bilar och telefonkort. Hans egen mamma, Pari, beskrev honom senare i en rättegång som en naturbegåvning. En affärsman ut i fingerspetsarna som alltid hittade sätt att tjäna pengar. Denna driftighet följde med honom in i gymnasieskolan där lärarna beskrev honom som både kaxig och extremt begåvad. Han rörde sig med högsta betyg i kurser som småföretagande och affärsutveckling. Och det dröjde inte länge innan han startade sin första riktiga business. En glasskiosk vid Fyrisån i Uppsala. I kiosken jobbade han tillsammans med sin tonårskärlek, tjejen som senare skulle bli mamma till hans 3 barn. Allt såg ut som den perfekta svenska framgångssagan. Till och med hans blivande svärmor beskrev honom vid den här tiden som en lättsam och social kille med humor. En person som man aldrig i sin vildaste fantasi skulle kunna tro var kapabel till det han senare skulle göra. Men mitt i den soliga bilden av glassförsäljning och högskoleambitioner fanns det redan små sprickor. Svärmoden minns hur han redan då, i tonåren, kunde erbjuda henne att sälja smugglade ryska cigaretter på loppisar. Det var små steg, nästan osynliga, som visade att Rava Majids sinne för affärsutveckling inte kände några moraliska gränser. Men vad var det som fick den här hyllade unga entreprenören att ta steget från att sälja glass till att sälja tunga droger? Svaret finns i året 2006, då framgångssagan plötsligt förvandlades till en mörk brottskrönika. Innan vi tittar på hur hans första fängelsestraff blev den perfekta skolan för att bygga ett knarkimperium, måste vi titta närmare på hur han lyckades förvandla själva fängelsecellen till sitt första huvudkontor. Och hur han använde sina betyg i företagsekonomi för att utnyttja sina medfångar på ett sätt som polisen aldrig tidigare sett. 2005 ser Rava Majids liv ut som den perfekta framgångssagan. Han har lämnat skolan med toppbetyg, driver en lönsam glasskiosk och är älskad av både sin flickvän och hennes familj. Men bakom den välputsade fasaden av en ung entreprenör döljer sig något helt annat. Redan 2006 rasar bygget. Bara 1 år efter gymnasiet faller den första domen. 3 månaders fängelse för grova stölder och häleri. Den unga affärsmannen har börjat ta genvägar, men det här är bara början på en förvandling som kommer att skaka om hela den svenska kriminalhistorien. Vad var det egentligen som hände i de mörka korridorerna på anstalten? Istället för att låta sig brytas ner av straffet ser Rava Majid fängelset som en ny marknad. När han 2010 döms till hela 8,5 års fängelse för ett grovt narkotikabrott gör han något som polisen aldrig tidigare skådat hos en så ung fånge. Han tar med sig sina MVG-betyg i företagsekonomi in i cellen. Kriminalreportern Erik Melin berättar hur utredarna gjorde ett märkligt fynd under en visitering. I Majids cell hittades en noggrant förd förteckning över medfångar. Men det var inte namnlistor, det var kundlistor. Den unge Majid drev en omfattande business med utlåning av ett 30-tal telefonkort. Han bedrev affärsutveckling och småföretagande mitt framför näsan på kriminalvården. Det var här, bakom låsta dörrar, som strategen bakom Foxtrot föddes. Men det han byggde upp var inte bara en ekonomisk maskin. Det var en maktbas byggd på våld och strategiska allianser som skulle visa sig vara livsfarliga långt efter att han släppts ut. Det är nämligen under dessa år som han knyter kontakten med de personer som senare ska bli ryggraden i hans nätverk.
bland annat nyckelpersoner från det som kallas Bronätverket. Men medan han bygger allianser börjar hans rykte som en våldsam ledare att cementeras. Sommaren 2016 på Hällbyanstalten skickas hela avdelningen i lockdown efter en brutal misshandel. En medfångare kommer till vakterna, mörbultad och blödande, och vittnesmålen är entydiga. Rawa Majid var inte bara med, han var den drivande kraften bakom våldet. Han blir en problemfånge som flyttas runt mellan landets tyngsta högsäkerhetsfängelser, som Salberga och Hall. Men trots att han flyttas, isoleras och straffas lyckas han bibehålla en kontakt som de flesta andra gängledare förlorar. Han har ett orubbligt stöd hemifrån. Hans tonårskärlek står vid hans sida och under tiden han sitter inlåst bildar de familj. Vid en permission beviljas han till och med att gå ut och köpa presenter till sina barn. Det här stödet från familjen skulle visa sig vara helt avgörande. Men det skapar också en fråga som polisen vid den här tiden helt missar. Hur kan en man som sitter isolerad på ett högsäkerhetsfängelse styra en infrastruktur som sträcker sig från Norrland ner till Skåne? Medan polisen fokuserade på gängkrigen i storstäderna byggde han i tysthet upp en infrastruktur som sträckte sig från Norrlands inland till Skånes kuster. Han skapade nya marknader för kristall, ecstasy och kokain på platser där ingen förväntade sig storskalig organiserad brottslighet. Men den mest häpnadsväckande upptäckten som polisen senare skulle göra handlade om hans allra första business. Den lilla glasskiosken i Uppsala, den som han startat som tonåring, hade slutat sälja bara mjukglass. Den hade förvandlats till en tvättmaskin för miljoner av Foxtrots knarkpengar. När Rawa Majid slutligen blev villkorligt frigiven 2018 klev han ut i friheten som en helt annan man än den som gått in. Utåt sett fanns alla förutsättningar för att han skulle lyckas bli hederlig. Hans mamma, Pari, har senare berättat i förhör hur hon kämpade för att hjälpa sin son på fötter igen. Hur hon stöttade ekonomiskt och var en engagerad farmor för sina 3 barnbarn. Men Majid hade inga planer på att bli en vanlig småbarnspappa i Uppsala. Hans skyddsnät var för starkt, hans kontakter för tunga och hans ambitioner för mörka. Polisen började ana att något var fel, men de hade fortfarande inte förstått vidden av det ledaren som höll på att vakna. Majid var inte längre bara en lokal kriminell. Han var på väg att bli en spöklik gestalt som styrde Sverige via krypterade appar. Men hur kunde en man som nyss lämnat fängelset plötsligt börja kommunicera med internationella drogkarteller utan att lämna ett enda spår efter sig? Svaret fanns i en liten, till synes oskyldig app på en specialbyggd telefon. Men vad Rawa Majid inte visste var att precis när han trodde att han var som mest osynlig höll fransk polis på att knäcka koden till hans imperium. Innan vi tittar på de läckta chattarna som avslöjade Majids alias, Fox Kurdish, måste vi förstå varför han plötsligt tvingades fly Sverige hals över huvud och hur en enda rävring i guld blev startskottet för en våldsvåg som ingen i Sverige var förberedd på. 2020 trodde Rawa Majid att han var oövervinnerlig. Han rörde sig fritt, bodde i stora villor utomlands och styrde sina affärer genom Encrochat, en krypterad app som lovade total anonymitet. Men medan miljonerna rullade in och Majid poserade med sina guldringar hände något som ingen i den kriminella världen trodde var möjligt. Fransk polis lyckades knäcka koden. När de svenska utredarna för första gången fick ta del av chattarna fick de ett bryskt uppvaknande. De insåg att mannen de tidigare sett som en lokal Uppsala-kriminell hade förvandlats till något helt annat. Han var inte längre bara en del av ett gäng. Han var en drogimportör av rang. En internationell narkotikagrossist som flyttade tonvis med knark över landsgränserna. Det var i dessa chattar som ett specifikt namn började dyka upp om och om igen. Fox Kurdish.
Han var spindeln i nätet, centralpersonen som gav order till utförare över hela Sverige. Kriminalreporter Kerstin Nilsson på Aftonbladet gav honom då namnet som hela svenska folket snart skulle lära sig, den kurdiska räven. Men medan polisen febrilt pusslade ihop bevisen för att bevisa att aliaset Fox Kurdish faktiskt var Rawa Majid, höll måltavlan på att glida dem ur händerna. Vid tiden för polisens stora genombrott befann sig Majid redan utomlands. Han hade flytt Sverige tillsammans med sin sambo och deras 3 gemensamma barn. De rörde sig som en skugga genom Europa, från irakiska Kurdistan till England och vidare till Nederländerna. Men sommaren 2020 tvingade coronapandemin fram ett ödesdigert beslut. Restriktionerna gjorde att familjen inte kunde ta sig vidare och i ren desperation flyttade de hela vägen tillbaka till Sverige. Det här skulle bli Majids sista sommar i hemlandet. Hans mamma har senare beskrivit hur han levde under radarn, hur barnen delvis bodde hos henne och hur Majid gav henne en egen Encrochat-telefon. Han lovade henne att de kunde höras flera gånger i veckan, helt säkert från polisens öron. Men nätet snörptes åt snabbare än han anade. I juli 2020 lämnade Rawa Majid Sverige för sista gången. Bara en månad senare blev han internationellt efterlyst för en rad grova brott. Allt från synnerligen grov narkotikasmuggling till förberedelse till mord. Han hade hunnit häktas i sin utevaro hela 4 gånger, men han var redan borta. Polisen trodde att de hade vunnit när de knäckte chattarna, men de insåg snart att de bara hade skrapat på ytan. För i Majids frånvaro började en helt ny symbol dyka upp i utredningarna. En symbol som visade att Foxtrot inte bara var ett nätverk utan en sektliknande armé. Vad var det egentligen i de där rävringarna som gjorde dem så viktiga för nätverkets innersta krets? Och hur kunde bilderna på en guldpistol och ett rävhalsband leda polisen rakt in i en militärbas i Kurdistan? Innan vi tittar på hur Majids föräldrar förvandlade sin lägenhet till en grön kvart fylld med Rolex-klockor och kontanter i grytvantar måste vi förstå den märkliga symbolik som fick ett av Sveriges största modeföretag att dra tillbaka sina produkter i ren skräck. När polisen scrollade igenom Rawa Majids knäckta chattar insåg de snabbt att de inte bara tittade på en kriminell organisation. De tittade på en sektliknande dyrkan av makt och guld. På skärmen poserade Majid med guldpistoler och tunga rävhalsband. Men det var bilderna på de nu legendariska rävringarna som verkligen fångade utredarnas intresse. En av ringarna föreställer en räv som slingrar sig runt fingret och jagar sin egen svans. En symbol för en jakt som aldrig tar slut. Dessa ringar, dekorerade med ädelstenar och värderade till uppemot 60 000 kronor styck, var Foxtrots absoluta adelsmärke. De bars bara av den innersta kretsen, Majids mest förtrogna. Det gick så långt att modeföretaget Acne, som tillverkat liknande ringar, i ren panik drog tillbaka sina produkter från marknaden. De ville inte under några omständigheter förknippas med den kurdiska räven. Men hur kunde en internationell efterlyst man finansiera denna lyx och samtidigt hålla sina miljoner dolda? Svaret fanns närmare än någon anat, hemma hos hans egna föräldrar i Uppsala. Samtidigt som polisen jagade Majid utomlands började de kartlägga hans mamma och pappa. Det de hittade bakom de vanliga dörrarna var en värld av gröna gummor och gröna kvartar. I gängvärlden är en grön person någon som står helt utanför polisens register. Någon som kan förvara vapen, knark och pengar utan att väcka misstänksamhet. Majids egen mamma var den perfekta gröna gumman. Utåt sett levde hon ett hårt liv. Hon hade skulder hos kronofogden och uppgav att hon tjänade sina pengar på att sälja tidningen Situation Stockholm 12 timmar om dygnet. Men när polisen slog till mot hennes lägenhet hittade de inte tidningsbuntar. De hittade en skattkammare. Kontanter i alla möjliga valutor låg gömda på de mest kreativa ställen man kan tänka sig. De hittade inrullade sedlar i strumpor,
buntar i en hink på balkongen, pengar i en blomkruka och en tjock bunt med över 80 000 kronor gömd i ärmen på en morgonrock. I ugnen låg en grytvante, inte med bröd utan med pengar. Tillsammans med kontanterna hittades Rolex-klockor och Louis Vuitton-väskor till ett värde av 1,5 miljoner kronor. Hemma hos pappan, som officiellt levde på bidrag och pension, hittades ytterligare 175 000 kronor gömda i en socka i garderoben. Föräldrarna dömdes båda för penningtvätt, men domen avslöjade något mycket större än bara gömda pengar. Den visade hur detaljstyrd Rawa Majid var. Han kontrollerade inte bara tonvis med narkotika. Han kontrollerade varje rörelse hans familj gjorde för att skydda hans imperium. Men det var här Majids kontrollbehov började gå över gränsen. Från sin flykt utomlands började han skicka röstmeddelanden som avslöjade en mörkare sida av räven. En man som var beredd att hota vem som helst som klev in på hans område. Men hur unga var egentligen personerna han använde för att utföra sina order? Innan vi tittar på de röstmeddelanden där Majid ger instruktioner om att använda kallen och mat, måste vi förstå den skrämmande strategin bakom varför Foxtrot började rekrytera barn under 15 år som sina mest lojala torpeder. Rawa Majid befinner sig tusentals mil från de svenska gatorna, men hans närvaro känns i varje gatuhörn. Det som förvånar polisens utredare mest är inte bara hans makt, utan hans extrema behov av kontroll. Han styr inte bara de stora linjerna, han detaljstyr allt. Från sin exil ger han direkta instruktioner till tonåriga kurirer om exakt var de ska lämna ett paket eller vem de ska träffa. Men Majids kontroll stannar inte vid logistik. Han är med i rummet när våldsdåden planeras, och tack vare läckta röstmeddelanden har vi nu fått höra rävens egen röst. I en rättegång vid Attunda tingsrätt spelades ett klipp upp som gav Sverige kalla kårar. Med en lugn men iskall ton hörs Majid markera sitt revir. Tjena grabbar, läget? Jag var Animal här. Jag ville bara hälsa att ingen rör Strängnäs. Strängnäs är mitt område och ingen ringer en gång till. Får jag höra ett enda hot? Örebro, Vivalla, jag vet inte, tralala. Vem som än ringer, jag kommer knulla er från topp till tå. Det är sista gången jag säger det. Sen det blir neuros, det blir fyrverkeri. Jag kommer smälla varenda trapp, skjuta varenda huvud. Jag njuter av det här. Jag hoppas ni läser nyheterna. Det är rösten av en man som ser svenska städer som rutor på ett monopolbräde. Men det finns meddelanden som är betydligt mörkare än så. Samtal där vapen och ammunition diskuteras som om det vore vardagsvaror. I gängens värld används ett kodspråk för att lura polisen. Mat betyder ammunition, tabbar betyder pistoler och kallen är deras smeknamn på det dödligaste vapnet av dem alla. En Kalashnikov AK-47. I ett röstmeddelande hörs en ung röst fråga Majid om råd. Bro, kolla vad de har mat till. Låt dem fixa fort. Kör med Kalle. Bror, vi har ingen mat till tabbarna. Jag tänker att man ska ta kallen istället. Majids svar är kort och auktoritärt. Kör med kallen. Det som verkligen skakar om utredarna är rösten i andra änden. Den låter ung. Allt för ung. Det är här Foxtrots mest cyniska strategi avslöjas. Användandet av barn under 15 år som torpeder. Kriminologen Camilla Salazar-Attias beskriver dem som det perfekta offret. De saknar konsekvenstänk, de är utbytbara
och de går under polisens radar. Ingen misstänker att ett barn som knappt har slutat grundskolan ska dra fram en automatkarbin. Under den blodiga vintern 2023 blev dessa barn som levande kulor i Majids spel. Han använde allierade som 20-årige Ibo Badji, även känd som Louise Gucci, för att rekrytera småpojkar till att utföra de smutsigaste jobben. Badji, som själv bar den gyllene rävringen, dömdes senare till 18 års fängelse, men skadan var redan skedd. Barnen hade blivit en del av en krigsmaskin de inte förstod vidden av. Men trots denna armé av barn och lojala utförare började marken skaka under Rawa Majids fötter. Han trodde att han var säker i irakiska Kurdistan, skyddad av makt och pengar. Men vad händer när en internationell insatsstyrka plötsligt står utanför dörren med fingret på avtryckaren? Innan vi tittar på den dramatiska natten när insatsstyrkan slog till mot Majids gömställe och den chockerande anledningen till att han återigen lyckades gå upp i rök, måste vi förstå hur han lyckades köpa sig ett helt nytt liv i Turkiet. Hösten 2021 ser det äntligen ut som att rättvisan ska hinna ikapp Rawa Majid. Efter veckor av topphemliga förhandlingar mellan svenska myndigheter och det kurdiska självstyret i Irak är fällan gillrad. En tungt beväpnad insatsstyrka rör sig ljudlöst mot en bostad i irakiska Kurdistan. Orden är glasklar. Grip honom till varje pris. Men när dörren sprängs upp möts polisen av en isande tystnad. Rummen är tomma. Sängen är kall. Rawa Majid har, precis som vid flykten från Sverige 20, lyckats gå upp i rök bara timmar innan tillslaget. Misstanken som sprider sig bland de svenska utredarna är tung. Någon med enormt inflytande i Kurdistan har varnat honom. Räven hade vänner på platser som svensk polis inte kunde nå, och återigen stod rättvisan tomhänt. Majid visste att han var jagad, men istället för att gömma sig i skuggorna tog han nästa steg för att bli helt osårbar. Genom att investera sina enorma knarkvinster i fastigheter i Turkiet lyckades han köpa sig något som ingen svensk arresteringsorder kunde bryta igenom: ett turkiskt medborgarskap. Med ett nytt pass i handen blev han juridiskt sett omöjlig att utlämna. Från sin nya lyxtillvaro i Turkiet kunde han nu styra Foxtrot-nätverket med en effektivitet som liknade ett multinationellt företag. Polisens kartläggning av Foxtrot visar på en organisation med nästan obegränsade resurser. De smugglar in narkotikapartier på upp till 500 kilo åt gången. Affärsmodellen är så stabil att stora delar av partierna redan är försålda till lokala nätverk i Stockholm innan de ens har korsat den svenska gränsen. Om tullen beslagtar ett parti värt miljontals kronor märks det knappt i Majids kalkyl. Han har byggt ett imperium som är too big to fail, stöttat av allianser med våldsamma grupper som Bronätverket och Zero-nätverket. Men makt skapar fiender. Vintern 23 exploderade Stockholm i en våldsvåg som saknar motstycke när Foxtrot hamnade i en direkt konflikt med det fruktade Dalen-nätverket. Det var en kamp om marknadsandelar, men det var också en kamp om vem som skulle sitta på tronen i den svenska undervärlden. Men mitt i detta yttre krig började något ruttna på insidan av Foxtrot. Hur kan en organisation som omsätter miljarder och kontrollerar hela stadsdelar plötsligt börja slita sig själv i stycken? Svaret på varför den kurdiska räven valde att vända sina vapen mot sin allra närmaste vän, jordgubben, ligger i ett försvunnet knarkparti och ett svek som ingen trodde var möjligt. Innan vi går in på detaljerna kring mordet på Ismail Abdos mamma måste vi förstå den interna sprickan som förvandlade Foxtrot till en dödsfälla för alla inblandade och varför ingen längre kunde lita på mannen med rävringen. Under 2023 hände det som ingen trodde var möjligt. Nätverket Foxtrot, som varit den mest väloljade kriminella maskinen i Sveriges historia, började slita sig själv i stycken inifrån.
Polisen såg med förvåning hur den enade fronten splittrades i 2 läger. På ena sidan stod Rawa Majid, räven. På den andra stod hans närmaste vän och högra hand, 33-årige Ismail Abdo, mer känd som jordgubben. Vad var det som kunde få 2 män som byggt ett miljardimperium tillsammans att vilja se varandra döda? Enligt polisen handlade det om den ultimata synden i den kriminella världen. Försvunnet knark värt enorma summor. Narkotikan hade inte beslagtagits av tullen och polisen hade inte gjort något tillslag. Den var bara borta och misstankarna riktades direkt mot jordgubben. Svaret på sveket blev mer brutalt än vad någon kunnat föreställa sig. Den 6 september 2023 raderades alla oskrivna regler när Ismail Abdos 60-åriga mamma sköts ihjäl på sin balkong i Uppsala. Orden misstänktes komma från en enda person, Rawa Majid. Men hämnden lät inte vänta på sig och den var lika hänsynslös. Bara 3 dagar senare riktades vapnen mot Majids egen familj. Skott avlossades mot adressen där hans svärmor bodde. Svärmodern, som tidigare beskrivit Majid som en trevlig kille med humor, befann sig nu i ett vaket helvete. I en intervju med Aftonbladet berättade hon skärrat: "Jag är livrädd, det är ett helvete. Skjut mig då, men låt mina barn vara." Men i det krig som nu rasade fanns ingen nåd för barn eller släktingar. Våldsvågen spred sig som en löpeld genom Uppsala, Norrköping och Stockholm. Bomber detonerade i bostadshus och trappuppgångar besköts, ofta med tragiska följder för helt oskyldiga människor som råkade bo på fel adress. Kriminologen Camilla Salazar Attias förklarar att detta markerar ett historiskt skifte i svensk kriminalitet. Att ge sig på anhöriga är extremt. Det är ett sätt att pressa motståndaren när man inte kan nå honom personligen. Det visar på ett våldskapital som helt saknar spärrar. Men mitt i detta kaos, när blodet flöt på svenska gator och rädslan förlamade hela stadsdelar, började en ny och ännu mörkare bild växa fram. Foxtrot var inte längre bara ett svenskt gängproblem. Innan vi tittar på hur Rawa Majid förvandlades från en kriminell ledare till en bricka i ett storpolitiskt spel mellan nationer, måste vi förstå den chockerande vändningen som skedde under 2024. Hur hamnade den svenska räven i samarbete med den iranska regimen och varför började Foxtrot plötsligt utföra attacker mot israeliska ambassader i Europa? Men precis när Sverige trodde att gängvåldet nått sin kulmen tog historien om Rawa Majid en vändning som ingen kunnat förutse. Under 2024 och 2025 började bilden av en vanlig gängledare krackelera. Nya, skrämmande uppgifter från underrättelsetjänster visade att räven inte längre bara krigade mot rivaler som nätverket Rumba. Han hade blivit en bricka i ett betydligt större spel, ett storpolitiskt spel med den iranska regimen. Enligt granskningar från både svenska och internationella medier har Iran erbjudit Majid något som ingen annan nation velat ge honom: total fri rörlighet och skydd mot svensk polis. Men priset för friheten var blodigt. I utbyte mot skyddet ska Foxtrot ha fungerat som Irans förlängda arm i Europa. Plötsligt kopplades nätverket till minst 7 attacker under 2024, inklusive skottlossningar och sprängningar mot israeliska ambassader i Stockholm, Köpenhamn och Bryssel. En handgranat som placerades vid Israels ambassad i Stockholm i början av 2024 beskrivs av källor som Majids inträdesbiljett för att få stanna i Iran. Denna eskalering fick världens största makter att agera. Både USA och Storbritannien har nu infört sanktioner mot Foxtrot och Rawa Majid. USAs finansdepartement beskriver numera nätverket som ett transnationellt brottsorgan som används av Iran för att sprida terror på europeisk mark. Men även om Majid själv verkar vara som bortblåst har nätet börjat dras åt kring hans innersta krets. Så sent som i januari 26 kom nyheten som skakade nätverkets ledning. Irakiska myndigheter och kurdisk säkerhetstjänst slog till i Soleimani-provinsen och grep en av Majids absolut närmaste män, den 21-årige Ali Shehab.
Han misstänks vara nyckelpersonen bakom rekryteringen av de unga pojkar som skickats ut för att mörda i Sverige. Kort därefter greps ytterligare en allierad 23-åring i Irak. En man med kopplingar till våldsvågen i Nyköping och Norrköping. Idag sträcker sig Foxtrots våld långt utanför gängmiljöerna. Polisen utreder nu mordförsök på akademiker och dissidenter som beställts via krypterade appar som signal. Uppdrag som verkar ha en direkt koppling till politiska intressen i Mellanöstern. Det som började med en kille som drev en glasskiosk vid Fyrisån har förvandlats till ett globalt hot mot rikets säkerhet. Det här är historien om Rawa Majid, den kurdiska räven. Berättelsen om hur ett extraordinärt affärssinne och en kaxig entreprenörsanda förvandlades till ett maskineri av död och förödelse. Från glasskiosken i Uppsala till de högsta nivåerna av internationell terrorism. En resa kantad av guldringar, svek och kulor som inte skonade ens mammorna. Men frågan kvarstår. Hur länge kan en räv hålla sig undan när hela världen har börjat jaga den? Svaret på det skrivs just nu. I de krypterade chattarna och i de mörka gränderna. Där nästa generation av unga pojkar står redo att ta över i ett krig som verkar sakna slut. Vi ses snart med en ny video.